Läckert. En. Nej. Äsch. Äsch. Middag. 2. Tia. Vad kommer sen? Tia. 3. Och sen? Nej. Ta inte många, pappa. Börja från början då. 4. Ta från början. 5. 1. 2. 15. 3. 15. 4. 5. 5. 5. Och sen? 8. 6. 7. 8. Ja, man hamnar ju till Åtta. höger. 8. 9. 10. 10. 12. Fattar sen. Det fattas en. Men vad